välkommen till Dungeon Forum. Nu undrar ni kanske var jag har varit en hel vecka. Jo, det ska jag berätta. Jag har varit kidnappad. Och de stoppade mig i en kista på havets botten med bara ett lufthål. Är kanske vad man skulle säga om man vore en mytoman som var inspirerad av vampyrfilmer på 90-talet och serietidningen The Preacher. Nu är jag ju inte en sådan, så det är inte alls vad som har hänt, utan jag har haft magsjuka barn och är på resa. Nu är jag på resa i Göteborg, som ni kan se här. Därför har vi också då den här nya studion att arbeta i. Rörande vampyrfilmer från 90-talet så har jag fått ett tittarbrev som skulle vilja veta om det fanns någon Danielsyn som hade vampyrtema. Och ja, det gör det. Det kan jag berätta för dig där hemma att ja, det gör det. Den här tittarbrevet beskrev att han hade då han hade sett två vampyrfilmer. Han hade sett den här Bram Stokers Dracula med Keanu Reeves och Gary Oldman. Och vad heter hon då? Flickan från Beetlejuice. Och han hade också sett Interview with the Vampire. Det är två bra filmer som båda bygger på böcker som också handlar om vampyrer. Ja, det är bra filmer. De kan man se om man vill. Dagens lucka så är vi inne på Lucia den 13 december. Och då kan man hitta det 13 här. Här kan man hitta 13 och då är det Lyle Hebb Old Incarnation and Forbidden Prayers från 1996 kommer den från. Och jag öppnade luckan och lyssnade på den tidigare idag på det här hotellrummet. Och jag somnade faktiskt. Så jag kan inte svara vad som hände där. Men första låten det var mysig orgelaktig musik i två lager. Där den ena bara malde på ganska försiktigt och den andra gjorde små trudelutt-melodier. Och en man viskade på vad jag tror var franska. Men jag kan ju inte svara på vad det handlar om då. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Hej.